Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag är det en kombination av testa nytt smink och en superhärlig midsommarlook. Det är många som har bett om en look som är lite mer neutral och lite mer bronzig och glowig, och givetvis tänkte jag att då slänger vi ihop de här. Den här videon är i samarbete med lookfantastic.se och den är alltså sponsrad av dem. Alla länkar som är här nere är reklamlänkar, och jag vill bara att ni ska veta det. Det är inte någon hemlighet att jag älskar Lookfantastic, så det är inga konstigheter att göra samarbetet, för de är genuint så jäkla fantastiska på Lookfantastic. Men fantastiska på Lookfantastic, snyggt. Idag ska vi testa saker från bland annat Illa Maska. Vi ska också testa någonting nu när vi kommer till det där Basic Bitch då. Naked Reloaded har jättemånga av er bett om min åsikt, och det ska vi givetvis oblige. Sedan har vi också en hel del roliga saker, till exempel nya Bear With Me-serien ifrån NYX. Supermånga frågat om det, och vi ska kolla lite då om det är en dupe på Illa Maskas hydrating primer som vi har pratat om tusentals gånger på min kanal. Det är lite av de grejerna som vi ska testa idag. Jag hade ingenting för brynen, så jag redan har gjort dem. Jag har inte heller en foundation, för att jag vill se med en av mina favoritfoundations hur det håller upp mot primern. Så det är mer för min personliga åsikt idag, så får vi se lite hur primern känns. Annars är allting nytt för mig. Jag kommer prata om produkterna as we go. Jag är jättetaggad på att testa lite nytt smink med er och göra en riktigt, riktigt härlig midsommarlook. Det är ju inte midsommar idag, obviously, för det är midsommar har inte varit än. Och så, men jag hade tänkt att ha det här. Det här är en byxdress som ni kanske har sett tidigare på kanalen. Det var när jag testade massa kläder från Boho. Tyvärr så är den lite djup i bysten, så jag ska sy in den innan midsommar. Men idag har jag satt en liten säkerhetsnål, så om det ser lite roligt ut där så är det därför. Men den här är jag tänkt att ha, och det är också den här make-up-looken som jag hade tänkt att ha på midsommar. Så jag ska helt enkelt öva en sväng om. Men nu tycker jag inte att vi skjuter upp det här längre, utan vi hoppar direkt in i dagens video. Jag tänkte då att vi skulle börja med det här. NYX har alltså släppt en ny serie som heter Bear With Me. Det är bland annat en hydrating jelly primer, det är en setting spray som vi också ska använda i slutet, och det är en typ lite färgad dagkräm slash BB cream typ. Den bestämde jag mig för att strunta i, för att det är inte riktigt min kopp av te, och jag har några favoriter sen tidigare som jag använder om jag vill ha en sån typ av täckning. Det finns en sån video på min kanal, jag ska försöka komma ihåg och länka den här nere. Men det här är extra spännande. Bear With Me primern är tydligen en dupe på en av mina absoluta favoritprimers, som är, nu ska jag bara säga så att jag inte ljuger, det här är Illa Maskas Hydra Veil. Och de är båda lite samma typ av produkt om jag har förstått det rätt, så jag är super super taggad på att testa den här ifrån NYX och se vad juryn säger. Då ska vi se, det här är alltså burken, det är en ganska stor burk, det är 30 ml precis som Illa Maskan tror jag. Nej, det är 40 gram, då vet jag inte riktigt vad det är, men det ser ut som att det skulle kunna vara 30 ml på burken då. Det kommer med ett ordentligt lock och en sån här liten inre, oh! Okej. Den ser ut som Illa Maska i konsistensen. Luktar ungefär som Illa Maskas i konsistensen. Men vi applicerar den och ser hur den känns på ansiktet. Jag kan ju tyvärr inte ge er idag mer än ett första intryck. Och det jag kan säga är, den känns ungefär som Illa Maskas. Det måste jag säga bara vid första. Den känns återfuktande. Lite kladdig. Ungefär samma konsistens. Ungefär samma lukt. Alltså bara första intrycket så är den väldigt, väldigt lik. Det blir väldigt kul. Och jag lovar att återkomma till er, om inte här på YouTube, så på min Instagram story med om de här är väldigt lika varandra även under dagen. För Illa Maskan är ju magisk, förutom att den återfuktar helt fenomenalt mycket, så lämnar den ju huden som sagt lite så här kladdig, så att sminket verkligen suger fast sig. Och det hoppas jag verkligen att NYX också gör. Och det står att den är hydration up to 8 hours, alltså att den är, att den ska återfukta helt enkelt i 8 timmar minst. Så att jag är supertaggad på att se hur den här känns. Men första intrycket är kanon. Sedan ska jag då applicera en foundation, och det gör jag snabbt här nu. Det är L'Oreal's Infallible 24 Hour Fresh Wear. Det här är en av mina favoritfoundations, så jag vill verkligen se hur den funkar tillsammans med primern. Så det är mer för min egen skull att jag inte tog någon ny foundation. Men jag slappar på den och sen går vi vidare till nästa grej som är sjukt roligt. Jag ser så mycket fram emot att testa det. Nu när solen tittar fram mer och mer, så har jag
oftast en mindre täckande foundation för att jag vill inte ha ett lika tjockt lager på huden när jag ska ut och åka dig runt om stan. Och det är speciellt så på midsommar tycker jag. En bra primer som verkligen håller fast sminket och en foundation som verkligen sitter där hela dagen, som inte smälter bort, är viktigt. Och det här är en sån superprodukt som jag tycker sitter perfekt hur många timmar jag än har den på mig. Och jag har också valt en concealer för ändamålet som jag inte heller har testat. Och det här är Giorgio Armani's Power Fabric. Och det här är deras High Coverage Stretchable Concealer. Och den här ska tydligen vara extremt long wearing, alltså långhållande på huden. Och väldigt, väldigt bra. Så jag är supertaggad på att testa den här. Jag har valt den här i färgen 2. Jag hoppas att den färgen är bra. Däremot så finns det en liten chans att jag kommer brun utan sola mig innan midsommar, och då skulle den ha varit lite mörkt, men jag ändå tycker om den, så kommer jag kunna använda den då. Men vi testar och ser helt enkelt vad vi tycker om. Men det här blir nog en ganska bra färg. Giorgio Armani's Power Fabric Concealer. Jag är lite taggad på att testa den här foundationen också, och jag gör kanske det i framtiden, men just nu så kände jag concealern var the way to go. Jag tror inte att den här kommer ljusa upp super mycket, men jag hoppas att täckningen är bra. Komponenten är ju vacker i alla fall. Okej, låt oss först prata färgen. Färgen är typ min perfekta hudton. Den är inte riktigt lika eller tillräckligt ljus för att jag ska kunna highlighta med den, men det gör ingenting. Plus att jag vet att jag kommer få lite sol nu i sommar. Jag har börjat busa mig lite, tycker det är ganska kul, så att det gör ingenting. De flesta av mina concealers är väldigt ljusa. Så nummer 2, perfekt hudton. Nummer 1 hade säkert varit perfekt till att highlighta med. Täckningen, sjukt fin. Superfin. Formulan ser jättefin ut, den bländade kanonfint. Den har täckt allting som jag vill att den ska täcka. Jag har några blemmor här nere som jag var lite sugen på att täcka, och jag täckte en bara för att se skillnaden. Det blev väldigt stor skillnad. Så att det här var ju en helt fenomenal concealer. Oj. Alltså wow, jag ser verkligen fräsch ut. Tycker ni inte det? Min bas ser helt flawless ut. Jag vill ju typ nästan inte ens ha något puder. Men sanningen är att jag ska vara ute på midsommar hela dagen. Du vill att sminket ska hålla. Du vill att det ska se fint länge. Man kanske svettas lite. Kanske någon skvätter lite skumpa. Vad ni gör. Och då vill man att sminket ska hålla. Så givetvis så ska vi ha ett puder och pudra på den här. Och pudret som jag tänker använda idag är ifrån Ilamasqua. Och det är deras Loose Powder. Och jag är super, super taggad. Jag älskar märket Ilamasqua. Det kommer en sån här liten puff i som jag älskar. Jag älskar märket Ilamasqua. Jag tycker att det är ett sjukt bra märke med hög kvalitet och väldigt roliga kollektioner, som ni vet om ni har tittat på min kanal sedan tidigare. Super, super fint och superkul. Verkar också vara ett ganska stort puder. Hela 15 gram. Ganska stort faktiskt. Jag sätter framförallt under ögonen och sedan tar jag överbliven produkt i resten utav ansiktet. Okej, så pudret då. Ganska pudrigt som ett puder bör vara. Ganska finmalet, satte sig fint, satte ner concealern väldigt fint. Satte ner ansiktet väldigt fint utan att kännas tungt eller kakigt. Jag har lite överdrivet alltid, eller lite överblivet alltid i puffen. Som jag brukar pudra sen om jag tycker att det ser glansigt ut. Jag vill gärna ha det här dewy, bronze, goddess grej, men jag kommer tillföra highlighter sen, så jag får helt enkelt klara mig. Men wow, vad fint puder också. Concealern har täckt super super mycket. Däremot måste jag säga att concealern hade typ inte hunnit lägga sig någonting i mina linjer. Vanligtvis måste jag verkligen titta uppåt, blända ut, och innan jag ens blinkar en gång så får man trycka till med puder, men jag tyckte inte att det behövdes. Så det är väldigt, väldigt bra tycker jag. Bra betyg på concealern. Och ett puder är i slutändan alltid ett puder. Men jag tycker att det var en ganska schysst variant. De här ihop var riktigt, riktigt bra. Verkligen. Eftersom vi vill att sminket ska hålla hela dagen, nu när vi har lagt basen, vi har lagt pudret och allting, så ska jag gå vidare till ögonen. Men jag börjar med att spraya lite setting spray som kan sjunka in innan vi sen kommer lägga bronzer, rouge, highlight och så vidare. Så jag applicerar helt enkelt en Bare With Me Prime Set Refresh ifrån NYX, som är en multitasking spray. Och den är sensitive skin friendly. Så att jag börjar med att spruta den i ansiktet. Den misten kändes verkligen kanonbra. Det var en fin mist, den var ganska aggressiv, men den applicerade det jämnt, så det blev inga, eller i alla fall inte många, större fläckar. Kanske något litet här nu faktiskt när jag tittar efter i spegeln, men den kändes inte som att man
sprutade droppar liksom i ansiktet, utan den sprider jämnt och fint fast ganska intensivt. Vi ska gå vidare till ögonen, och det här är en blandning av, det här kommer passa perfekt till dagens look, det här är testa nytt smink, och ni har frågat om det här jättemycket. Jag håller ju framförallt mest på med färgglada ögonskuggor för att jag tycker att jag är en ganska färgspraklande person, men idag ska vi testa det mest basic som man kan göra, och det är Urban Decay Naked. Och det här är Naked Reloaded. Den här släpptes alltså tidigare i år, eller? Inte för så länge sedan i alla fall. Och, oh! Den är mjuk, men gud! Super, super fin palett i alla fall. Den är väldigt, väldigt lik Sultry ifrån Anastasia Beverly Hills, vilken jag älskar. Gud, den här ser goals ut. Jag har inte rört den här innan. Det ska bli jättekul att se hur de har ändrat sin formula. Så här ser den alltså ut, och det kommer bli perfekt till vårat bronze goddess. Men jag är chockad för den är mjuk på framsidan. Det är som en kudde här liksom. Spännande. Men vi kommer helt enkelt köra lite ögonlook. Och jag kommer först börja med att applicera lite ögonskuggsbas. Jag börjar med en ljus brun skugga som heter Blur med en Sigma E40 och lägger den över hela min globlinje och globskugga för att börja med en liten transition. Den första skuggan är bara för att bygga upp lite intensitet inför de andra skuggorna, lite transition, lite, ja men för att bygga upp en färg helt enkelt. Och den här har jag alltså lagt längs hela min globlinje, hela, som en globskugga då helt enkelt, för att börja mjuka upp kanterna. Sedan kommer jag ta en något mindre borste, och det här är en MAC 217, och den kommer jag applicera med nästa färg som är färgen Boundaries, och den lägger jag på samma ställe, bara lite lite längre ner, och därför har jag bytt pensel lite till en något mindre pensel. När jag har applicerat den ungefär där jag vill ha den och mjukt upp den lite, så tar jag samma pensel som jag först använde och går över kanterna för att verkligen mjuka upp den. Sedan går jag tillbaka till 217 ifrån MAC och går in med en mycket mörkare brun som heter Endgame, och den lägger jag framförallt i ytterkant men bländar också inåt lite grann så att den får en definition. Jag kommer inte göra ett speciellt strukturerat öga, utan det kommer bli ett ganska mjukt brunt smokey eye som passar precis alla ögonformer. Och sedan tar jag samma pensel som först, alltså Sigma E40, och tar lite utav Boundaries som jag använde förra gången och mjukar upp hela skuggan och bländar ut den. När jag gjort alla de där stegen så tar jag också samma skuggor som jag använde i samma ordning under ögat, men jag tar väldigt lite utav den allra mörkaste, bara precis i ytterkant, och det är helt enkelt för att ge en mörkare effekt ut till, så att det blir lite dramatiskt. Oftast när det är midsommar och sådär, jag vill ändå att det ska vara lite fokus på ögonen, det ska se lite sensuellt, lite sexigt ut kanske. Och det tycker jag verkligen att de här bruna skuggorna lyckas med. Så jag gör alltså samma steg nere som jag har gjort uppe, med en liten penselbrush, och det är Sigma E30. Jag ska säga någonting nu som jag tror att jag kan få en liten shitstorm över. Och jag måste säga att jag tycker att de här Urban Decay skuggorna beter sig väldigt, väldigt mycket som Anastasia Beverly Hills skuggor och inte så mycket som Urban Decay skuggor, och det är ett bra betyg. Jag tycker att Urban Decay har haft en helt okej formula. Jag har dock inte testat de allra senaste, till exempel Naked Cherry eller Naked Heat. Däremot så har jag testat Born to Run, jag tycker den är okej, och jag har också köpt nyligen men ännu inte testat dessa, det är från samma kollektion där. Men allmänt så tycker jag att Urban Decay har haft ganska tråkiga skuggor, men den här formulan är jättefin, påminner väldigt mycket om hur Sultry ifrån Anastasia Beverly Hills jobbar, och det är ett bra betyg med tanke på att det är min favoritformula. Men de matta här, helt magiska, inga konstigheter, gick jättefort, jättefin. Gillar man de här färgerna, alltså de neutrala bruna, för de är inte jättevarma, de är rätt neutrala, och de här lite peachy, lite varmare här, då kommer man älska den här paletten. Och ärligt talat, jag trodde inte jag skulle tycka om den så mycket som jag gör, men wow! Men givetvis så ska vi ha ett skimmer, och de som jag egentligen tycker är någon typ av contestant för det här är färgen Angel Fire eller Reputation. De är båda super super fina, men jag tror faktiskt att jag ska köra på den här ljusa som då heter Angel Fire. Och den applicerar jag med mina fingrar först och sen med en liten borste kanske för att hjälpa till lite över mitt lock, och jag kommer inte göra ett cut crease eller andra saker, för det är någonting som en del människor skräms av, att jag håller på med concealer och skär creases och sånt, och jag vill göra någonting enkelt som ni allihopa kommer kunna tycka om och som de flesta har grejerna till hemma, även om den här paletten är superfin. Alltså wow, det här var en
sjukt fint skimmer. Det är väldigt, nästan lite glittrigt, väldigt metalliskt med nästan lite glitterkorn. Fenomenalt fin, och den här skulle vara smickrande på alla ögonfärger överallt, för det är väldigt neutrala färger, de är inte för varma, de är inte för kalla. Så oavsett underton på huden, ögon, allting super super fina. Nästa sak som vi ska rappa på och lägga på är ett par lösa ögonfransar. Och jag visste inte ens om att Look Fantastic hade så mycket roliga ögonfransar. Jag satt forever innan jag beställde. Men det här är från märket Pure, och det här är deras Pro Eyelashes 3D Cruelty Free Lux Lashes. Och de här funkar upp till 30 gånger. Och det här är, wow, vilka fina fransar. De är helt fantastiska. Jag hoppas att de är lika fina på min ögonform. Och om jag inte sa det, så är det här i stylen Trendsetter. Så, nu har jag lösögonfransarna på, och wow, de var verkligen superfina, supermjuka, superlätta att sätta på. Bara bra saker. Personligen så gillar jag när jag har ännu mer volym, ännu mer fransar, men det är verkligen personlig preferens. Det här tror jag kommer bli perfekta jobbfransar för mig. Jag vet att det låter överdrivet, men wow, de känns inte ett dugg på ögonen, de är väldigt, väldigt, väldigt mjuka. Och det stod på förpackningen att man kunde använda de här upp till 30 gånger. Och jag förstår verkligen vad de menar, de känns väldigt välgjorda. Det ramlade inte av ett enda hårstrå, de var inte hårda utan väldigt mjuka, liksom så väldigt följsamma. Och det tycker jag verkligen om, så att de fick superbra betyg. Och gud vad intensiv den här ögonlooken är. Den är verkligen sensuell tycker jag, vilket är så bra betyg. Nästa grej är någonting som jag har kikat på sjukt länge, så taggad. Det här är Nip & Fabs Bronzer Palette. Och den här ser sjukt fin ut. Supertaggad på att bronsa upp ansiktet lite, för det är ju ändå det vi vill vara. Vi vill vara solkyssta, glittrande gudar denna dag. Och det är också vad jag planerar att bli. Så jag kommer applicera färgen Soft Tan och Cool Buff längst utsidan av mitt ansikte för att skulptera lite grann. Den ena är lite varmare, den andra är lite kallare. Och jag applicerar dem överallt för att chisel my face. Så fruktansvärt fin bronzer. De bländade magiskt, jag känner mig mycket mer hemma nu. Jag har lite struktur, jag ser lite ut som att jag varit i solen. I really like it. Det var amazing. Den här kostar mer eller mindre ingenting heller. Det här är verkligen en av de bästa grejerna som Look Fantastic har tycker jag. Alltså Nip & Fab är sjukt bra. Det är ett brittiskt märke tror jag, som är väldigt populärt där. I alla fall bland brittiska youtubers. Så att det finns ju i alla fall mycket i Storbritannien. Lägger också lite på näsan nu. Jag vill inte se för platt ut i mitten av mitt ansikte. Det finns också två skimriga, men jag har så mycket skimmer att tillföra sen, så att vi väntar med dem till en annan gång. Vi ska också ha lite blush, och det här är en liten powder blush ifrån MAC, och jag har valt den i copper tone. Den kommer passa super super bra till den här looken. Den är väldigt neutral, väldigt fin, och jag tror att den kommer passa väldigt bra. Jag kommer använda samma pensel och lägga över mina små kinder, och jag kommer sen lägga den här i en Z-palett, det är därför den kommer i en liten magnetisk sån här. Så jag tar alltså färgen Copper Tone ifrån MAC, som är väldigt pigmenterad, och lägger på mina kinder. Men wow, den här färgen är ju bara perfekt när man bara vill se solkysst och vacker ut. Alltså MAC's blushes, det är en av mina absoluta favoritformulan. Jag har aldrig testat den här färgen innan, men jag fick den rekommenderad av en av er på Instagram, och my god, I really like it, don't you think? Tycker ni inte att den är fin? Jag tycker att den är super, super fin. Amazing. Sedan ska vi använda någonting som jag älskar sedan tidigare, men i en färg som jag aldrig ens har swatchat. Och det här är Hyper Real Glow Palette ifrån MAC. Och det här är alltså den guldiga versionen, och det här är helt fantastiskt. Jag ska alltså använda så mycket highlighter, för att jag vill se ut som, jag vet inte vad, bara beautiful. Mer highlighter, bättre resultat, det är det jag lever efter. Så jag kommer applicera framförallt färgerna Gold, Coasting och Get It Glowing. Och det gör jag som alltid med en Linda Hallberg-borste 306. Alltså den är så himla fin. Formulan på de här är faktiskt ärligt talat rätt galna. Och alltså, titta bakom mitt ansikte.
I like it. Jag kommer ha lite på kroppen sen, men jag har en annan produkt som jag ska använda på kroppen innan jag lägger lite härligt. Annars ska jag ha lite på axlarna sen, kanske lite på mina tuttar. Ni vet, bara bra grejer. Så, det här är alltså glowet, jag älskar det. Nu ska vi ta lite ut av setting sprayen och låsa in det här. Vill man så kan man ta ytterligare lite mer highlight på de högsta punkterna för att verkligen intensify. Men jag tycker att jag fick ett riktigt bra glow, så jag tror inte att jag behöver det. Däremot så har jag ju lockat mitt hår lite, jag ska göra klart det sista i slutet av den här videon. Så jag vill inte blöta ner det, så jag tar setting spray och ser till att håret inte blir blött. När det är midsommar så är det midsommar och då måste vi ha lite glow på kroppen. Det är ingen hemlighet att NYX Dry Oil är en favorit hos mig, men det här är med skimmer i. Och den här kommer inte med en pump som originalet, utan det kommer i en liten flaska. Jag kommer att applicera det här med händerna och det kommer jag göra på mina armar, mitt bröst, allting. Om det är så att man vill ha mycket glow, så finns det många bra glowprodukter på marknaden. Men anledningen till att den här verkligen stands out, eller vad man ska säga, är att det är fortfarande den här dry oil konsistensen, att den kommer torka, den kommer inte kladda, den kommer inte förstöra kläder, ingenting sånt. Så jag tar helt enkelt i händerna och smörjer in mig. På mig på video så kan det här vara lite svårt att se, för att jag har ju mina rodnader och de går ingenstans. Men alltså jag tror att ni ser själva lysten. Ute i solen så blir man som Edward i Twilight alltså. Det är helt sjukt, på bästa möjliga sätt alltså. Love this stuff. Men för att verkligen intensify that glow så brukar jag ta lite highlighter. Och då tänker jag att jag tar de här två, den som jag använde i mitten och så den mörkaste. Och sen lägger jag det precis här på mina, på mina axlar. Alltså måste jag säga att jag luktar nu mer som en, alltså jag vet inte ens vad den här luktar bara så jävla gott. My god, it's the best. Hur som helst, nu när jag är glowing all over, jag vet att det syns lite dåligt, men alltså IRL syns det inte dåligt om vi säger så. Någonting som jag är helt inne på senaste, och jag tror inte ni förstår hur konstigt det är läppglans. Eftersom det är midsommar så är jag inte speciellt taggad på att använda läppstift, för vi kommer äta, vi kommer dricka snaps, det kommer allt möjligt. Och jag vill ha ett läppglans, kan ni höra. Och jag har aldrig testat ett ifrån MAC, så jag har valt ett lipglass ifrån MAC. Det här är i färgen Love Nectar. Eventuellt kommer jag att ha en läpppenna under, men det är bara väldigt eventuellt. Jag valde den här för att den är en varm, peachig, glowig, lystrig, all the good things läppglans, och jag hoppas att den här kommer passa perfekt till looken. Hur snygg är inte jag? Alltså, varför har ingen på alla år jag har hållit på med smink nu berättat att läppglans luktar så jävla gott jämt? Älskar det verkligen, det är ett pigmenterat gloss. Så att, oj, jag blev alldeles till mig nu. Det är ett väldigt pigmenterat gloss, så jag tror inte att jag kommer behöva någon läpparna. Eventuellt kommer jag ha det för att läppglansen kommer försvinna ganska fort. Det är lätt att applicera på igen, i och för sig. Men jag kanske vill ha någonting lite under som ligger som ett till lager. Men, jag ska springa, bara släppa ut håret, göra i ordning mig, och sen så pratar vi lite till. Så, nu är jag färdig, jag har bara släppt ut håret lite. Eventuellt kommer jag ha lite mer lock. Mitt hår på midsommar, men jag tror att jag kommer ha någonting så här, ni vet, lite halvbusigt och halvfint. Mitt hår börjar för övrigt bli väldigt långt igen. Men det här är alltså min färdiga look, jag hoppas att ni tyckte att det här var kul. Allmänt om produkterna så älskar jag allt. Jag är väldigt, väldigt imponerad av de här fransarna, jag känner mig superfin i dem. Så det känns verkligen kanon. Och det, alltså, det bästa jag testade var nog ändå concealern från Giorgio Armani. Vilken täckning, den där ser jag fram emot att testa fler nu. Fler gånger nu i veckan. Läppglanset alltså, vi tar lite till. Jag lever för det här. It's a beautiful. Men, det här var allting för dagens video. Tack så mycket Lookfantastic för att ni ville samarbeta med mig i den här videon. Tack så mycket för att du tittar. Glöm inte bort att berätta nere i kommentarsfältet vad du ska göra på midsommar, så blir jag superglad. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.